Mattias Karlsson, comeback ikväll för dig när ni möter Modo i den sjätte omgången av årets SHL. Hur var känslan på värmningen först? Nej, men det känns jättebra. Det är gott gry allihopa. Och, jag menar, vi ligger sist och det går inte att göra så mycket åt det. Utan vi krigar på och vi kommer ta vår första trea ikväll. Ja, känns det så att det är go i killarna trots tabellplaceringen? Ja, det går inte, man kan inte sitta och titta på tabellen hela tiden, utan alla vet ju att vi inte är nöjda med hur vi har spelat och det finns ganska mycket att förbättra och som vi ser det, om alla kan höja sig ett par procent så kommer vi att ta många tre poäng i vinter. Tillbaka som sagt ikväll för egen del, du åkte på en propp mot Örebro, hur känns det för egen del? Nej, det känns bra nu. Det tog ju ett tag där innan skallen började fungera som den skulle, men nu är det bra. Inför Modo-matchen ikväll, Mattias, vad har ni snackat om i gruppen för viktiga delar och ta med er in i matchen? Det är ju ganska enkelt egentligen, för ligger man sist så tror folk att man liksom ska tajta till och vara rädd. Men nu ska vi visa gå andra hållet och släppa lösa allting och forechecka hårt och se till så att alla åker skridskor. Och sen när vi kommer in efter matchen ska alla vara helt slut och sen hoppas vi att vi har vunnit. Det känns som det är dags för en riktigt bra start i matchen också, va? Jag tycker att vi ska ha en hel bra match idag och då är ju starten en del av det, men vi ska spela en hel bra match. Har du någon koll på Modo som motståndare? Ja, absolut. De spelar röda tröjor. Nej, jag vet inte. Jag vet faktiskt inte vad de har för lag, jag har ingen aning. Stort lycka till. De har Anders Forsberg som tränare. Det vet jag. Tack.